här med den här magsjukan nu eller? Ja. Men alltså, ska... High five gänget! Men då ska vi till förskolan! Man vill bara ta tag i saker, men det finns liksom typ ingen energi för att man har varit så slö. Alltså slöheten tar ju över. Man hamnar i dålig spiral. Först blir man slö i kroppen, men man har fortfarande det här i hjärnan att man vill göra saker, man vill leta på saker. Mm. Sen tar det över hjärnan också. Och så blir man slö i hjärnan och bara känner så här att jag har ingen lust för någonting. Så känner man efter en vecka hemma. I alla fall jag. Ja, men det blir så. Man måste få komma ur det där. Ja, nu måste det. Det bästa är att bara... Just det, fan. Och... Ja, nu räcker det. Nu räcker det! Kan du vara pumpa idag? Ska vi visa? Vi måste ut i skogen och hämta grejer till det här. Okej, jag går ut nu. Jag går ut nu. Jag med. Jag vet att det finns massa. Men kolla, Selma har halloweenskyntat. Halloween. Välkommen, min gulleplutt. Elsa, är du cool eller? Gud vad mycket älgspår du är, Oskar. Alltså det här stället, vi har tagit ut i skogen för att få lite luft och plocka grejer till... Pumpa karvningen som vi ska göra sen. En grop. Så jäkla mycket djur här. Det här är liksom, om man står och tittar från vårt hus ut mot åkern, mot skogen. Den skogen är vi. Så det är alltid liksom, man ser alltid rådjur, älgar, dovhjort. Mm, nej, en kronhjort. Kronhjort, ja. Varg har vi sett komma härifrån. Alla djur. Vildsvin. Så jag tycker att det är lite läskigt att gå här. Vi letar djur. Är det det vi letar efter? Ja. Nej. Ingen kan. Gud, alltså kolla vad häftiga de är. Vad är det här? Jag vill också det. Jag tar med den till dig. Ja, tack mamma. Åh, oh, mamma! Det här är död, Maja. Nej, här kan man inte.
Farsan som får lov att haka på alla våra idéer och packåsna brukar det bli. Men det är bra, vi behöver ändå komma ut i skogen och se över vedförrådet för vintern. Så det är det du gör nu här, du går runt och... Ja, jag går runt och spanar. Kika på vilka trän, vedförrådet. Vilka trän jag bör eller kan ta. Oh, hej! Bra! Bra. Oj, det kommer att vara... Ett! Hon tog fart en halv meter ifrån. Får jag hjälpa dig att göra? Jättegärna. Verkligen, jättegärna. Men mamma, vad ska jag hjälpa till med när jag ska skära? Vi ska skära skinka. Skinka, det vill jag göra! Det blir pasta och skinksås. Barn kan ju vara lite griniga när det gäller lökbitar i maten. Så vi brukar riva löken så att inte ni märker att de finns där. Jag vet, men jag gillar det. Superenkel skinksås, riv lök, stek den mjuk, ha i grädde, köttbuljong, lite mjöl och blanda så att det inte blir några klumpar. Ha i skinka, salt och peppar, riven ost, broccolisåsen. Skinksåsen, Svea. 800. Svea, gillar du pasta med skinksåsen? Det är lök i som inte du gillar. Som är fräscha. Vi lägger i skålen här. Se här! Skål! Jättesåt! Mamma! Skål! För nu är det snart för kallt här inne. Lägg den i här. Mammas skål. Elsa! Mamma! Det går bra. Kylan har verkligen tagit hårt på plantorna i växthuset. Jag trodde faktiskt att det skulle vara mer röda tomater, men de har blivit dåliga på grund av att vi har haft så kallt liksom. Jag trodde de skulle klara sig om vi hade liksom stängd dörr, men den har blåst upp så att det har blivit kallt här inne ändå. Vi behöver ju rensa ur här också ordentligt innan vintern. Jag hittar en gul! Men de bara låtsas där någonting. Vilket inte jättebra. Tycker de att dra upp plantor? Alltså, eller plantor ogräs? Ja. Allt för det här. Då får med hela roten. Ja. Då blir jag glad. Många små saker som gör dig glad i vardagen. Ja. Välfyllt vedförråd. Mm. En välfylld frysbox. Och när roten följer med upp när man drar. Ja, det är de tre grejer. Allt som du behöver. Ja. För min plan var att plocka alla de sista röda tomaterna, men det var så många som var dåliga, så att det här var det vi fick ihop.
jättemycket gröna. Jag tänker jag ska lägga in dem också och försöka få dem liksom att mogna i efterhand. Det brukar kunna gå bra. Men min tanke var så här, gud vad härligt, då kan jag hacka upp alla tomaterna och göra egna, alltså krossade tomater och frysa in. Det har vi inte tillräckligt med. Och sen hade vi också 2 gurkor som hängde här inne. Då tänkte jag, då gör vi egen picklad, alltså så här, nej vet du det? Nej, bostongurka. Oskars farmor hade gjort egen bostongurka, det var så himla god. Tänker, då gör vi det, den gurkan. Nej. Det blev ingenting av det. Men vi fick lite gjort i alla fall. Vi har ställt växthuset redo för våren. Så det är nog lite skönt att vi känner att vi har fått röra på oss lite. Lite frisk luft. Gjort lite nytta. Nu, vilket härligt väder det blev då. Nu ska vi in och karva pumpa. Sen Halloween pynta lite. Sådär. Nu kan man alltså lägga de gröna tomaterna tillsammans med en mogen eller flera mogna röda tomater eller äpple. Det får liksom de gröna att mogna till sig snabbare. Då kan de stå så här så får man vända på dem. Jag känner mig lite busig idag. Åh nej. Vet du vad det innebär? Ja. Jag såg så här, jag googlade Halloween snacks. Sitter ju på helgen tänkte jag. Ja. Då kom det upp så här. Det är typ såhär bajskorvar och chokladbollesmet. Men det är så jätteroliga. Som var typ såhär, alltså gjorde kattlåda. Och så köpte en helt ny kattlåda. Smulade digestive. Och jag gjorde såhär bajskorvar. Och jag satte i en skopa i. Så himla kul så åt man det med såhär. Men vi har ju ingen kattlåda. Så det skulle vara lite o... Alltså din fascination för bajskorvar är... Jag vet inte, når inga gränser. Vad har hänt förut eller vadå? Vem köper alla bajsspel till barnen? Men okej, okay. Min plan är i alla fall att jag ska rulla en liten bajskorv. Lägga på golvet när vi sitter här och pumpar sen. Ja, jag får glada på det. Så går jag dit och tar upp den med papper och smakar på den. Ja, vad äckligt. Men det är ju glada på den. Så det är ju gott. Jag var liten igår så gjorde morsan Halloween, en Halloween-tårta. Uh-huh. Och så hade hon gjort fingrar, avklippta fingrar. Av korvar eller? Nej, av fingrar. Mandelmassa. Jag älskar mandelmassa, men jag kunde inte äta den där. Det var så jävla vidrigt. Jag vet inte om mardrömmen om dem. Hur gammal var du då? Jag vet inte. 17 år. Jag måste säga att jag var 8-9. Ja. Bajskorvar. Det är den bäst typ som är lite såhär. Ja. Så kladdar man lite på golvet. Jag ska göra en dörr som är bra. Ska du göra en dörr? Ja. Jag tänkte göra ett hus men det är ganska svårt. Det tar lång tid. Jag tänkte om ni kanske bara vill göra en varsin gubbe. Jag ska visa er bilder. En som jag inte göra. Jag gör en som katt. Ja det kan man göra. Då använder man när man skär ut det som öron. Hur ska man... Alltså, göra så att man... Men det, min oj, kolla. Inte hur ser det ut här inne? Oj. Mm. Men min tar inte så lång tid att göra. Är den här som luktar frutt, eller? Hur luktar? Luktar den frutt? Vad gott det luktar. Som har fått tag över Hälsas. Du har till och med hämtat ett karvarkitt här. Nej, dörren ramlar. Träna på pumpa innan du börjar på. Men har man grejer så måste man få använda det då. Are you ready for the poop prank soon? Du stängde inte långt. Bajsa på golvet. Det är inte så.
gjort det när vi var här? Ja. Har han gjort det när vi var här? Ska jag smaka? Ja. Är det bajs? Ja. Är det gott? Ja. Men vi smakar du? Är det gott? Var det gott med bajs? Jag smakar bajs. Nej. Glad, jag vill inte äntligen idag. Jag fick på kinden. Är det någon mer som vill ha chokladbajsar? Va? Jag vill inte dricka bajsar. Det är chokladbajsar. Men vänta. Menar du att du har gjort dem på golvet? Det var inte riktigt bajs, Elsa. Nej. Vill ni smaka? Det är inte bajs. Nej, det är inte bajs. Ta en. Nej, det ser ut som en bajs. Det är inte bajs. Det är som dig, Oskar. Kan inte... Wow! Wow! Nej, tack! Pappa är nöjd. Det var väl inte svårt. Ja, det var det, va? Där lade du det på. Ja, jag gjorde det när jag höll på att limma till dig där. Varför gjorde du det för? Jag tyckte det var kul att lura er lite. Fia, du passade på att ta en smak nu. Hur mår det? Fråga, jag trodde att det såg ut som chokladbollar som jag hade åt. Det är en av hönorna som vi hade i en låda. Lät ju bra. De tappar bort sin mamma, eller mamman dog, så vi fick ta in dem. Och de växte upp här inne, så de brukar stå och titta in på oss, alla dem. Nu har vi nya kycklingar här hemma, för att det var en som hörde av sig till mig och sa att alla hennes höns och tuppar hade blivit tagna av mården. Och då var det bara två små kycklingar kvar. Så frågade hon om vi ville ta hand om dem, så vi har dem. De har precis flyttat hit och bor i en liten låda här i vårt kök nu. Jättegulliga är de, vi myser med dem. Alltså, sitter med dem i famnen när vi sitter och tittar på tv på kvällen. Jag och Oskar och barnen leker med dem och de är så sociala och trevliga. Kiss! Men vad är det som är kissigt? Inget. Nej? Ja. Åh, oh, tack så mycket! Vad är det? En storm? Nej, det är faktiskt hjärnan. Jaha! Ja, det här är verkligen min hjärna just nu. Den här är också pappas hjärna. Och det här är pappas hjärna. Mamma och pappas hjärna. Wow, min ser ut att vara lite mer kaos än pappas hjärna. Fint, tack! Hur mår din hjärna? Kan du se vad du tänker på? Ja, men jag har lite ont här. Jag har också bränt mig. Ta en hand då. High five. Nej. Bra jobbat. Det var... Fy 17. Det kanske man kan säga. Det tog tid. Jag har ju en liten dröm. Alltså så här typiskt amerikanskt, pumpkin patch heter det va. Alltså sån här ställe som man åker till, alltså pumpaodling liksom. Och så åker man dit och så är det lite så här mysigt pyntat och massa pumpor överallt och vad heter det? Pappa, jag kan själv. Och då köper man pumpor där. Jag kunde själv. Så vill jag ha. Jag håller på att ta kärnor här nu till våran pumpaodling nästa år. Mm. Vad ska du ha den? Kanske ska plöja i år då? Mm. Ska du bara plantera i lyngston? Nej, jag vet inte om man ska ha såhär... lite större... Tänk vad kul det hade varit.
Och så är det så här jättemysigt och ljusslingor uppsatta så här. Så kan man komma dit på kvällen, plocka sina egna pumpor. Så det finns massa olika så här fina sorter. Och så kan man göra en liten uttripp. Tur att du hakar på alla mina idéer. Jag står där och planerar hur jag ska gör ordning någon yta någonstans. Kör på jättemycket, vill ha mycket näring med. Ja. Får bygga en bro. Inte jättenö. Över. Vi freder mittsektionen där, mitt onkel. Men för att det ska en bet på bägge sidor så bygger vi en stor bro över. Ja, det kan jättenö gå över dem. Ja. Fan vad nice, så då kan vi hänga ljusslingar i den bron också. Ja, precis. Ja, nu. Precis enkelt. Nu är det klart. Mm. Det är från att ta liksom aldrig slut. Kolla mycket det. Tre pumpor. Det är en massa kärle på det. Ja, säger du det? Man kan andas in också. Skitkul. Achu! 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 Här har vi resultatet av våra pumpor. Wow! Är du nöjd, Oskar? Ja. Är du nöjd över din pumpa? Ja. Mm, vi har en låda med lite pynt här nu. Nu ska vi ta och pynta verandan. Ja, och vet du, jag vill pynta skelett. Jag köpte de här ljusen på Jysk. Jag tycker att de var så himla bra. Jag ska göra så här. Jag ska hänga upp häxhattar i taket och ljus hängandes i taket. Ja. Ja. Och då köpte jag de här på Jysk. För att jag tyckte de var så bra. För att det syns liksom inte här nere. För vanliga sådana här LED-ljus så är det oftast en skruv längst ner så stoppar man i batteribotten. Men de här har inte det. Så det ser verkligen ut som ett riktigt stearinljus. Problemet var bara att när jag skulle hänga fast eller testa att knyta fast ett snöre så gled de här ut, batteridelen. Men, för er som också kanske vill göra det här, trycker in lite kludd. Ser ni där? Så att den här, så jag kan trycka ner den och få den fast. Och även kunna liksom tända den utan problem. Morsan kan! Eller hur? Så att så här ser de ut då. Skelina, hänger vi upp dem så här i luften så hänger det ljus. Är du imponerad? Kanske gör jag en liten reel av det här också. Jag ska passa på att filma lite bara snabbt. Telefonen så här. This is Halloween. This is Halloween. Oj, ser den sitter på huk det här lilla skelettet. Det är så roligt att man kan typ forma den precis som man vill. Kolla, den ser ut som att han sitter så här på rumpan. Mamma! Mamma, skelettet! Ska den hänga knävick i grenen där? Ja, det ska den. Jag hänger knävik där. Det blir perfekt ju. Nu har vi hängt upp ljus och hattar. Är du nöjd? Ja! Eller ska den hänga? Har spindlar knävik? Nej. Men mamma, det är något som är roligt med det här. Mm. Kolla mamma, spinner den! Mamma, spindeln hänger knävik. Mamma, får jag klättra stegen? Nej, inte klättra på den stegen. Älskar. Och det här blev ju så fint också. Selmas pumpa. Alltså hur grym är inte hon? Hon har gjort det här själv. Jag har hjälpt henne att karvat ur lite grann. Hon har pyntat allt. Det såg ut som det var faktiskt riktigt eld där, tyckte jag. Tycker du? Ja. Pappa? Ja? Vill du se?
Men titta här! Wow, jag måste gå och ställa mig här så jag ser. Oj. Jag är den första. Om jag dör lovar du att göra sånt här för barnen då. Du får inte dö helt enkelt. Tänkte jag bara skulle lägga en liten stig här av stenar så här. Men det är en slags som jag inte vill att du ska lägga. Okay. Vilken är det? Det är den. Mamma, kolla vad jag hittar. Ja, alltså det här är så häftigt. Vad vi har hittat för någonting. Var hittade du den här, Selma? Ja, jag har hittat den. Alltså det här ser ut att vara en tand. Är det någon som kan säga vad det här är? Ser ni liksom... Det är en hajtand. Håligheterna där. Det ser ut som i en tand, typ. Alltså det är en skelett liksom nästan. Fast... Mamma, jag vill inte se tand. Mamma, jag kan fixa det jättebra. Har du hittat en fossil också? Det är min. Så här blir det bra väg. Jag fixar den vägen. Stenplockan. Spännande att se hur det ser ut när det är mörkt sen. Men nu hörni, nu har vi pysslat och lekt alldeles för länge. Nu behöver vi göra middag. Vi ska göra middag nu. Ja. Jag vill inte. Ja, här. Jag berättade precis för Oskar att den här Carolina Reaper, heter den så. Den var ju världens starkaste chili innan. Carolina Reaper är inte längre världens starkaste chili. Den omtalade odlaren Ed Smoking Curry har nu slagit sitt eget rekord med en ny chili, Pepper X. Carolina Reaper hade 1,6 miljoner Scoville. Pepper X då, den nya, har 2,7 miljoner nu. Och Carolina Reaper. Ha! Det är kymmor du har. Det är jättesvårt att säga, säger du då? Och Carolina Reaper, inte. Vad säger du svenska? Carolina Reaper. Den är ju jättestark. Man klarar ju, nej, men man klarar ju inte av den, har man ju sett. Vad ska man ha en ännu starkare till? Ja, men den är för Reaper. Nej. Största kunden är korvgubben i Gamla stan. Ja, vi var ju dit och du skulle ju äta världens, eller den starkaste korven. Ja, men jag var osäker. I Gamla stan för några år sedan. Men vi var dit och du stod typ på kö och så vi stod och tittade när han de innan åt. Alltså han åt ju den där korven så gick han och spydde i en korsning. Nej, han hade inte så långt. Han sprang rätt ut i gata. Ja, och spydde och bara så sprang han ifrån sin tjej på ett annat håll. Ja, ner i tunnelbanan. Ja. Hon bara, vänta! Vänta en del. Ja, exakt. Det är den här. Kanske att det är mycket nu här. Finnaset. Där är det. Jag tycker att den blev väldigt smaklös. Alltså det blev så himla mycket nudlar mot sås. Jag skulle säga dubbelt med sås. Det är smaklöst. Ja, jag tycker det. Har du smak på det? Ja, lite grann. Jag måste visa er mina svävande ljus. Jag är så nöjd. Ja, det är så roligt. Oj. Alltså, ska du ut och hämta med det som håller på att smälla där borta i mörkret. Vi har verkligen kört på idag och det känns som att vi kom in i våra rutiner och tillbaka till vår energi så fort vi kom igång. Nu är vi ju lite bättre också, dock så är vi verkligen inte friska överhuvudtaget kan jag säga. Alltså alla är riktigt kassa i magen. Kolla. Jag ska pynta den här lampan lite grann. Kolla vad häftigt! Jag har såna här... den som jag hängt upp på verandan också i den grenen eller vad man ska säga. Jag ska sätta några på insidan av lampan här.
Nej, men det känns... Det känns bra. Jag tror att det är det här vi behöver. Bara en riktig så här kickstart och... Bara kör på liksom. Då glömmer man bort att man är slö. Det är kul. Jag tänkte att jag skulle svara på någon fråga som jag har fått. En var, blir du igenkänd i Sunne? Ja. Alltså, mest så blir jag väl det... Eller ja, alltså jag blir väl igenkänd. Men grejen är att folk kommer ju inte fram längre. För att alla som vill komma fram till mig i Sunne har redan kommit fram till mig i Sunne. De är trötta på att se mig. Eller trötta på att se mig. Det är liksom inget speciellt längre. Som det var i början när jag flyttade hit. Och liksom kom ju folk fram till mig hela tiden när man var i Sunne. Men så är det ju inte längre. Du har 20 minuter på dig att gömma ett gem innan FBI kommer och letar. Var gömmer du gemet? Jag har den perfekta gömstället för den. Då får de få leta länge. Jag ska visa innan jag går upp och lägger mig. Jag väntar bara på Oskar nu. Han håller på eldar. Och sen så ska vi se något avsnitt av Robinson. Och sen ska vi gå och lägga oss. Vad tog du tempen? Ja, så jag kom inte ut någon annanstans mellan hakorna. Så jag fick liksom stoppa in det. Hur många hade du nog feber mellan hakorna? 34,7. Det måste vara något fel på den termometern. Hon var varm, hon kan inte ha 34. Jag vet inte. Vad? Antagligen var hon varm för att hon var så jävla trött. Jo, jag vet. Hon var varm för att hon kinnade någon konstig anledning. Hon blir ju så rödrosig. Och varm och ledsen när hon är försliten. Det är varför hon är så jävla sliten idag. Nej. Hur känns det? Förjävligt. Jag skulle vilja se lite backstage på hur de jobbar. Jag förstår det. Hur hon bor. Bor hon på ön? Bor hon på hotell? Bor hon på... Vad saknar ni på stranden? Vad är hur... Jag vill veta allt runt omkring. Jag är så nyfiken. Vad saknar du? Bor de lagen nära varandra? Till.